Sportbladet 29 mars 2018 klockan 21.36. Krixbo vann den fjärde matchen mot Rönnby och är klara för SM-semifinal. Västgötarna vann med 3-2 på bortaplan och ställs nu mot Iksu. Hela laget vill ta revansch och slå ut Iksu, säger matchvinnaren Josefin Wålinder till Sportbladet. Krixbo Wallenstams är klara för semifinal i damernas SSL. Efter att ha förlorat hemma mot Rönnby i måndags med 2-3 vände tabelltrean på siffrorna på torsdagskvällen. Stor matchhjälte blev Josefin Wålinder som gjorde det avgörande 3-2-målet i den sista perioden. Det var en riktigt jämn match. De gjorde det bra och vi gjorde det bra stundtals, men vi lyckades dra det längsta strået. Det hade kunnat sluta hur som helst, säger Wålinder, stressade upp oss. Det var också bortalaget som inledde starkast. Redan efter en knapp minut hade Stefanie Boberg gjort 1-0. I den andra perioden spelade Rönnby upp sig och inför sista perioden var ställningen 2-2. Vi stressade upp oss och var inte helt hundra i närkamperna. De gjorde det bättre än oss. Så i pausen sade vi att vi skulle hitta tillbaka till lugnet och göra det vi är bra på 10 minuter in i den avslutande akten kom matchavgörandet. Isabel Krantz sköt och Josefin Wålinder slog in returen. Inför matchen pratade vi om att vi skulle täcka framför mål och hugga på returer. Vårt hjärtats sammanhållning och vilja att vinna avgjorde den här matchen till slut. Iksu nästa hinder i och med segern väntar nu Iksu i semifinal. Samma lag man förra året åkte ut mot i just semifinal. Det kommer bli några spännande och jämna matcher. Antagligen kommer det bli lite hetsigt också. Förra året lyckades de vinna med 3-1 i matcher. Då var vi inte där till 100% från start. Det har vi lärt oss nu. Vi är väldigt revanschsugna, säger Wålinder. Kvartsfinal 4 i bäst av 5. Rönnby, Angelica Nordfeldt, Jennifer Lindholm, Krixbo, Linda Andersson, Josefin Wålinder, Stefanie Boberg. Publik 387. Krixbo vidare med 3-1 i matcher. 29 mars 2018 klockan 21.36.